Hearts on fire. Hearts on fire. Det är riktigt svensk. Hearts on fire. Hearts on fire. Är du pigg? Nja. Efter frukosten kan du pigga. Nej. Du är pigg. Alltså det är så. Nja. Jag är ganska trött. Alltså det är mysigt. Jättemysigt att köra. Påminner lite om hur USA körde där i Nevada. Mysigt. Ja. Mysigt. Det är inte mysigt. Jo. Det är såhär vitt överallt. Ja. Ibland ser man inte ens vägarna. Fan. Men det säger kolla, han plogar. Han plogar. Kolla. Ganska jobb. Ganska jobb. Ganska trafik. Jag gillar känner. Sex på morgonen. Sex på morgonen. 6:30. Du har varit uppe. Alltså, kolla. Vi hyrde en bil. Vi fick en hel ny bil. Men han åkte 31 mil. Det är den här 31 milen som vi åkt hit. Den hade åkt 17 mil. 1,7 mil. Ganska bra bil. Ganska ny. Alltså när jag kollar ut. Ja, det luktar nytt. När jag kollar ut. Vet du hur det känns som? Kommer du ihåg när vi åkte till Sälen? Ja. Kommer du ihåg när det är så snö överallt? Ja. Man kan nästan åka skidor överallt nu. Förut var det... Det är mysigt då. Kolla, vad mysigt. Vi är på väg till Göteborg. BMR. BMR. Marcus? Vad fan gör du? Jag vill säga MA. MA. Marcus Adamsson. Adamsson. När vi var ute på tävlingen på DC så fanns det en kille som hette Marcus och killen efter hette Adam. Marcus Adam måste sån. Någon sån. Ja, någon sån också. Vem är han sån? Vem är han sån? Vad är det? Ja, det är ganska mycket att göra här. Det är fullt upp. Ett jävla liv. Det är videolog. Ja, det är videolog. Ja, aldrig. Nej, vad fan. Ja, bra. Ja, bra. Ganska mycket folk. Bla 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 bla. Hur går det? Så bra. Upprepar du samma saker? Jag mår bra, hur mår du? Ja, det är bra. Fan, det är mycket folk. Ja, det är mer folk än förra året. Ja, fast ändå inte. Det har liksom inte börjat än. Det har inte liksom börjat än. Vad fin som är idag. Tack. Ja, vad har du något att säga idag? Nej, det kan bryta. På videoblogg. Wow! Tjena! Ja, bra. Ja, det är bra. Fint. Hur är det idag? Tjena! Vad som hände här? Jag vet inte, de hade någon sån här julträning. De körde indianhopp. De var indianhopp och sen körde de typ så här snabba steg som fotbollsspelare gör. Ja, men det var ju en uppvärmning. Och så sprang de runt och sen körde de grodhopp. Jag vet inte vad det var. Ja, ganska Celsius. Ganska fint. Vänta. Så, två, tre timmar. Skört.
Skurt. Skurt. Kolla Mike här. Mike. Mike med fyra. Kan du stava till Mike? M-A-I-A. Har du en sån där poor man's home-knapp? Ja, men den här är ju sönder. Ja, just det. Den är också trasig. Ja, jag också. Jag är faktiskt inte så trött. Vad sa du? Det är också. Vem fan är det där? Det var glas. Det finns ingen som säger så mycket fel som Ako när han är trött. Har du märkt det? Han säger fel. Vad blir du arg för, Marcus? Kolla! Du är irriterad. Men lugn. Haters gonna hate. Haters gonna hate. Don't hate because you ain't me. Vad gör du? Börja blöda på tummen. Och så är det ledsen. Kolla, håll. Fan vilka bra ställningar de har. Där inne. Har du bara gått där? Jag tycker det är så mycket som är konstigt. Svara då, fan. Det var ett nej. Fattar du ett nej? Okej. Okay. Nej, jag fattar inte det. Nej. Nej, men det är bra. De har så här monkey bars och chins som... Monkey bars. Det finns monkey bars någonstans här borta. Så apor som säljer bars. Monkey bars. Hur mycket har gått upp nu då? 5 kilo. 5 kilo fett. Vad ska ni göra? Jag måste gå och äta bar så någonting. Jag missade ju käket. Så sen, sen har jag inte ändrat. Vad vänlig ange kod. Såg du den där videon eller? När vi stod i hissen. Vilken då? Vi stod i en hiss. Bröderna Brothers. Bröderna Brothers. Varför måste du se så arg ut för Ako? Varför är du så arg ut? En till. Åh! Oh. En till. Åh, tunga! Fortsätt Ako, du blir värre och värre. Fortsätt. Han tar av sig snart. Ta det Ako. Ta det Ako. Jag klagar. Kanske en av de 25 bilarna blev bra. Kanske en av de 25 bilarna blev bra. Och så var det en stor hiss som man stod och skulle åka in. Så tryckte jag på knappen. Så den rösten sa såhär. Var vänlig ange kod. Jag tänkte på typ såhär Transformers. Ja, men det lät lite såhär som Alex. Så jag bara såhär. Det var inte han, för han satt upp i en mick och snackade. Jag var i den videon sen, så då kom han ner och så sa han såhär, Alex, säg såhär, vad vänlig han gick på. Säg han det, så tänker jag på exakt samma. Det är Alex. Coolt. Det är den här fotocyklen som är där med redan. Det hissar. Oha, farlig kille. Ganska ögon. Tjena det. Vad är det? Köpte en sån här begagnat av en sån här... Säg någon som har grill, sån här amerikansk hiphop. Han kan köpa en begagnat. Ja, han kan köpa en begagnat. Så här, 10 miljoner dollar. Signerad grill. Signerad grill. Spotta. Insalivad grill. Hörru du... Gay. Det är bra så. Ska vi hitta på något? Bra, ja.
ganska tryck i underarmarna. Alltså, i framtiden när iPhone kan få upp lukter och sådär. Så att de får... Det, så att de får... Jag behöver inte säga mer. Om ni bara skulle känna lukten här inne. Eller runt Marcus. Känna kylan här inne. Ja, försök inte byta samtalsämne. Jag kan inte hjälpa min mor lägger av efter det. Jag sätter mig här borta. Nu är du. Ganska snedbänk. Ganska snett. Jag sitter så här. Nej, så sitter jag. Ja. Funkar väl. Kan du köra en gång? Om 5 sekunder. Sen ska vi gå och ska du filma mig. Du har en minut. Ja, men du har en minut på dig att filma mig. Oj, där är han. Var på Hemköp och handlat. Det var 3 sekunder ner. 1, 2, 2 sekunder. 1, 2, 3. Ja, var 3. 1, 2, 3. Kom igen. En till. Ska inte du gå ner 5 sekunder? 5, 4. Och då var inte ens hälften. Ja, men du är det kanske en. Nej, jag räknar efter sekunder. 1001, 1002, 1003. Det är bra. Ja, det är fan riktigt bra. Ja, det har gått 20 sekunder. Du som håller tiden. Ditt mitt fel för klockan går som den ska. Ganska... Vi lekte upp 100. Vad som är det är videoblogg där. Oj, oj, oj. Så pumpa upp ordentligt nu. Pumpa för fan! Ja, det är bra ljus här alltså. How do you do you? Tiden går. Kom igen, Marcus. Vet du i radio jag säger come on. Come on, Marcus. Come on. Bra träff där. Bra träff på piken. Pikaren. Spetsen. Det är så lätt. Vi ska berätta för läsarna att det här är 3 året i rad. Som vi är här och du kör bröst alla 3 gånger. Det är kul. Robin Hansen Gruber. Hello man. Mr Gruber. Yes, Gruber, the man. Strippar du fortfarande? Det är klart jag gör. Gör du? Ja, det här är stripparen om ni ska hyra honom. Gruber.se. Visa kuken. Han visar allt. Oj. Han visar allt. Everything. Or nothing. Nothing. Everything. Nothing. Everything. Han vet att han är så bra på... Ja, kommer jag ta honom. Åh!
avsluta honom. Alltså vilken grej. Nu slänger honom. Nej. Slänger honom. Han kommer dra ner honom. Vet du om det är vanorna? Ja, det är lite kraft. Du vet, han har så mycket kraft där nerifrån. Snart kommer han kommer dra ner honom snart. Nu, kolla. Suplexar honom nu. Kom igen nu, fan. Eller de här grabbarna kan ju inte knappt resa sig ur sängen liksom på dagen. Nej, ja, alltså de har smärtan kommer ju dagen efter. Ja. Men eller två dagar efter måste du komma till, va? Eller är det bara dagen? Nej, dagen efter. Ja. Åh, vad snyggt. Åh, vad snyggt. Alltså det är lugnt. Han kanske kan scrambla, men han kommer inte kunna sätta en lägg på mig. Alltså han är så vig också. Ja, jag visste han vig som fan. Just det, alltså det där benet. Det är så klart att han ska fixa håret hela tiden. Det måste vara skitjobbigt. Tripp, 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 tripp. Gå på benet. Oh, vad är det träff där? Nu, making sure he lands his own leg kicks. Speaking of leg kicks, those couple early from Henderson may have done a little bit of damage to Nathan Diaz. This is not a big. Men tjena. Tjena. Jag är ganska glad. Ja, jag har inte träffat dig. Hej, du vet att du är inomhus nu. Kan ta dig i hans. Men käften. Vad får du skriva? Mike. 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 Han? Leo. Det är Kins tävling på gång. Det är SM i Kins, eller? Det är SM i Kins. Tjejerna börjar. Fy från. Damerna först. Ganska mycket folk. Vad säger du? Var den godare då? Var den godkänt? Den här smakar tydligen thai-krydda choklad. Nej, den var god tyckte jag. Ja, det var också god. Men han är kul. Han gillar så här. Han gillar lamm, höll jag på att säga. Vad gillar du egentligen? Vad heter man i Kurdistan? Baklava. Jag ska baklava bara. Ska du då? Ja! Ja! Hej! Här är Hyper. En final som ska tända. Och hon heter Helena Sjöström. Man tror att hon ska stanna för den här tävlingen. Ganska bra. Bra form. Bra form, Marco. Knatt! Han bara. Ganska tjockigt. Inte tvätt trycka in den i munnen nu. Då har vi en sportbutik. Är ni här eller är ni nästan från Vårdna? Kom igen. Det kör de. Ganska tjockt. Shit, vad smalt hon har det. Sa de någonting om bredden på kinsen? De har tvungna att hålla. De vill aldrig göra det. Hon har det så jävla smalt. Ganska många som är fotat. Ja. Han har en del att göra. Han är en... Ja, lite. Han är en... Vad sa
sa till honom, han går runt och horar lite. Det får bara stå och sätta på bilden. Kom igen, ta sin till den då! Ganska glad. Ganska vänskap. Vill man gå och lyssna på Kari Martens Akremius partner-scen klockan 14.00 så går det... Det är det nya. Göra dips i brottad dräkt. 40 plus. Kom tillbaka till Valövön. 30 sekunder har nu Per och Marcus gungat på i SM i Barney. Det är för långsamt. Ja, det är för långsamt. Det är för långsamt, men tekniken är bra. Du har glömt på hans muskler. Är du fortfarande i form? Visa. Jag är tjock nu. Nej, jag är tjock. Det här är tjock. Ja, spännande. Det här är tjock. Jag är tjock. Och det här är också tjock. Det visste vi inte. Det är inte du, visa. Nej, bara. Åsnan ska gå hardcore. Fin cykel. Så det ska det se ut. Det ska bli kul när AK ska göra sen och se hur han jobbar. Väldigt lätt. Han kommer dra in i garagedörren. Ja. Vad tror vi? Garagedörren? Jag tror att man tar i för mycket. Ja, just det. Ja. Wow. Nej, jag sätter inte på sånt. Det är tur att ha stödhjul, annars hade han ramlat. Men du svänger av att du lutar dig, väl? Alltså, du svänger inte med styrna, det går kan ju luta. Ja, precis. Måste du luta dig, eller? Ja. Åh, Micke, snyggt! Dum kurv som är igång nu. Jag tror så här, jag tror att det är säkrast att vi har nu som borta på de här cyklarna. Ja, jag tror också. Men lutar du dig för att svänga? Va? Lutar du dig för att svänga? Nej, jag använder den ratten. Visa ratten. Ja, visst. Ganska ratt. Kudde, de går fri med gränsen. Det här kan sluta illa. Ja, vad kul. Det kommer bli bra där. Det här. Bästa videobloggen någonsin. Wow, klock. Då vet man så att den är inte jättemiljö. Det kan vara ny tävling i gladiatorn här. Säkert 15. Tror du inte 15? Topp. Kör. Kan du aldrig testa att säga nej när någon får ifall du kan ta bild på dig? Nej! Ja, kul. Någon gång bara säga nej. Bestämd också. Är det växlar du med? Wow, kan jag släppa?
Ganska taggad. Tompa, ska vi åka då? Nej, jag vågar inte. Jag vågar inte. Det här blir jävligt roligt. Jag vet hur dålig balans Marcus har. Hur mycket balans i stödet? Hur bra balans? Bra ljud. Då så, ja, jag säger ingenting. Hur går det med balansen? Jag har aldrig haft 8 växlar någonsin. Det är inte 8, räcker med. Vad räcker med? Det är bak och fram på grejen. Allt. Testa oss bara. Vad kul. Vad du? Min tur. Nej, jag hoppar. Testa. Det är livsfarligt. Du kan väl kolla finansieringen? Ja, jag visste att jag kan kolla finansieringen. Vad tror du de ska ha på sånt? Ja, just det. Det står inga priser.